ska vi prata med Janne Karlsson, Karlskrona-tränare, som säger vad då efter poäng i alla fall borta mot Malmö. Jag tycker vi gör en bra match. Coach missar mig där, slänger in en utlänning som inte kan reglerna ordentligt och åker och petar med klubben. Det kommer jag aldrig förlåta mig för, men det är sånt som händer. Okej, du är väldigt besviken på Austin Block här efter den här. Ja, men vad fan. Jag inte åka och dra undan fötterna på folk när du spelar i sadden heller. Men det är mer jag tar på mig, det är mitt fel. Annars då, nu till de 60 minuterna. Ni kämpar och krigar, ni får krusa med en skada. Du måste ändå vara stolt över grabbarnas insats på det stora hela. Ja, jag tycker vi har en bra match. Det är en jämn match. De har övertag, vi har övertag. Jag tycker vi har enormt mycket lägen och kunna avta 3 poäng också. Men jag tycker vi har en bra match. Men det är så här, vi spelar jättebra box idag också. Läste av dem lite grann hur vi ska spela. Det är svårt. Sen får inte ta sådana utvisningar, så är det bara. Och nu gör vi det. Jag är ytterst ansvarig. Jag tar på mig hela skiten. Det är mitt fel. Hur bekymrad är du över skadeläget nu? Kruseman fick utgå här också. Och sen har ni, som vi vet, Alexander Bergström och några spelare till på skadelistan. Det är bara gilla i läget. Kruse tror jag är en hårding. Han är nog med snart igen. Jag tror att han kan lira med ganska mycket smärta. Det är en tuff kille. Vad känner du att ni bär med er för känsla då, med tanke på den prestation som du är nöjd över? Att känner du någonstans att ni liksom kan bygga vidare på det här nu? Ja, det tycker jag. För oss är det ju... Vi kommer inte jaga, om man säger tredjeplatsen. Så där, att vi försöker spela här nu. Det har varit lite grus i maskineriet och vi försöker hitta ett spel som kanske passar lite bättre i ett slutspel, om man säger så. Jag tycker vi spelar jättebra idag. Insatsen är riktigt bra, tycker jag. Bra, tack för ikväll, Janne. Ja, tackar.